Året är 1832. Karl Anton och Alma skyndar hemåt längs de tomma gatorna i Kask. Dagen har varit lång och paret längtar hem. När de passerar handelsman, redare, kofferdikapten Johan Karlströms stora magasin slås dörren plötsligt upp. Karl Anton och Alma blir vittnen till tullens tillslag mot Karlströms smuggelgömma. Smuggling förknippas ofta med förbudslagen, det vill säga lagen om förbud mot spritdrycker. I Finlands lantdag hade nykteristerna majoritet sedan 1907, men tsaren hade vägrat att underteckna förbudslagen. Den trädde därför i kraft först år 1919 när Finland blivit självständigt. Lagen avskaffades genom folkomröstning i december 1931 då nästan 3/4 röstade mot lagen. Svenska Österbotten var, liksom alla kusttrakter, ett centralområde för smugglingen. Enligt ett tips från en Kaskebo hade Johan Karlströms brigg Najaden anlänt föregående kväll utan tullklarering. Najaden hade varit under uppsikt en längre tid och Karlström var starkt misstänkt för smuggling. Men hittills hade man inte kunnat bevisa något, trots att utbudet i hans handelsbord var misstänkt stort. Under ledning av tullförvaltare Johan Wilhelm Blad inleddes operationen. Tillslaget gick över förväntan. Man beslagtog bland annat 80 kannor rött vin, 30 kannor vitt vin och tobak i mängder. Karlström nekade till smugglinganklagelserna men påstod att alla varor var inköpta med egna medel. Skandinavien har varit ett ypperligt område för smuggling. Handeln har varit styrd och begränsad och avstånden långa. Naturen har varit lämplig för hemlig handel och försvårat övervakning och myndighetsarbete. Det är svårt att hitta skriftliga källor om smuggling under äldre tider, men det är känt att tullvaror smugglades, till exempel kaffe under 1700-talet. Också lagliga handelshus måste ibland använda sig av smuggling för att klara av att finansiera en returresa. Nu behövde Kaskotullen förstärkning. Tullstyrelsen sände 2 män som skulle arbeta i det fördolda för att avslöja Karlströms affärer. De tog in på Tallgrens gästgiveri, men eftersom staden var så liten kunde ingen obemärkt vistas där en längre tid utan att bli avslöjad. Det räckte inte länge förrän Karlström fick reda på vad som var på gång. Slug som han var bjöd han in de båda männen till middag till Benvik herrgård, som han under konstiga omständigheter hade köpt för en spottstyver. Den förre ägaren till Benvik var tullförvaltaren Johan Wilhelm Blad, som hade gått i konkurs. Blad hade alltså verkligen orsak att ogilla Karlström. Under middagen på herrgården kom Karlström med ett förslag. Hur skulle det vara med en förlikning? Förlikningen var en stor summa pengar och Karlström räknade med att tulltjänstemännen med sina dåliga löner skulle nappa på kroken. Men nej, han bedrog sig. Tulltjänstemännen vägrade absolut att ta emot mutor och lämnade bordet. Då de kom ut på gården kom Karlströms medhjälpare med 3 påkar i högsta hugg och misshandlade de båda männen svårt. Tulltjänstemännen polisanmälde naturligtvis händelsen. Det ledde till långa rättegångar. Åklagaren yrkade till och med på dödsstraff. Karlström blev slutligen dömd efter att först friats i Råstuvrätten där över 100 vittnen förhördes. Under tiden målet behandlades sålde Karlström Benvik herrgård åt Carl Gustav Wolf i Vasa. Men så att hustrun Sofia fick bo kvar. Innan domen trädde i kraft rymde Karlström till Stockholm med alla pengar. Han drunknade på återresan från Stockholm 1834 och samtidigt försvann alla dokument. Änkan Sofia bodde ännu drygt 30 år senare på Benvik. Smuggling har förekommit allmänt i våra kustbyar.
Den fattiga skärgårdsbefolkningen fick goda inkomster från smuggelverksamheten. Alla möjliga sorters varor har smugglats, till exempel kaffe, sprit och vapen. Avtal gjordes mellan smugglarna och utländska fartyg som hade förbjudna varor i sin last. När lasten hade släppts ner från fartyget till den mindre båten gällde det att hålla sig undan sjöbevakarna och obemärkt få sin last i land. Det var en verklig katt- och råttalek. Idag ligger de gamla smuggelbåtarna obrukbara på land, men det vittnar om en svunnen tid i våra trakter.